Hallå bloggen, nu ska vi se vad som händer här på våran julfest. Här nämligen har vi Josse. Där är Josse, ja. Tjena Josse. Och här har vi Daniel. Vad gör ni? Vi står faktiskt och pratar om att vara lärare. Åh, ja. Ni är ju samma bransch. Ja. Precis. Men jag tänkte mer på vad ni gör här nere. Ja, nu bakar vi. Just det. Vad blir det? Och du får en oxe där. Jag blev så inspirerad här, så det blev en fårajord. Okej, jag går vidare och ser vad som händer lite längre bort här. Vi har ett gäng till som sitter här. Här har vi Noah och Albin och Posse och Tina. Vad gör ni för någonting? Ja, vi spelar Ullared-spelet. Oh, det är väldigt spännande. Det är grejer. Ja, visst. Är det du, Posse? Hej, hej. Ja, vad är både för dig? Inte så bra. Albin då? Nej. Inte bra? Du har massa grejer här. Ja. Nej, de här. Vi får gå vidare sen. Här är ett ställe till. Hallå Hanna. Hej. Vad gör ni här? Vi bakar lite. Oj, vad är det här? Säg inte vad det ser ut som. Nej, jag ser inte vad det ser ut som. Men det är gott, eller? Ja, jag tror det. Ja. Nu sätter jag in detta i frysen. I frysen? Ja, kan man göra det? Okej, jag gör det. Bra, vi går vidare här och tittar. Här har vi Hanna och Jonathan. Vad gör ni då? Nej, de bara fjantar sig. Här står Gabbe och hallå Gabbe. Hallå. Och Lisa, vad gör ni? Och vad gör du? Extra knäck. Blir det bra? Jag tror det. Har du smakat på den? Nej. Det gör vi sen. Det gör vi sen. Perfekt. Okej, bloggen, nu stänger jag av här. Hej då.